för att göra inställningen på själva aggregatet för att ändra anslutningen med hans storlek här. Så kan vi bara välja edit type på den här värmeväxlaren. Och så kan vi ställa in kanalhöjd till 200 och kanalbredd till 200. Så, till exempel. Och då ser vi att vi får mycket lättare att ansluta oss här. Vi slipper de här stora, jättestora övergångarna. Ja, det var det smidigt. Hur ska vi göra om vi vill få ett rör att stiga uppåt en våning till exempel? Ja, jag tänkte att vi skulle titta på hur man kan rita röret från början. Vi går till system, så vi väljer den som heter duct här. Vi väljer den som heter spiro, för det är alltid den vi ska ha nu. Vi ritar röret så. En given längd kan vi rita det. Vi ser inställningarna för storlek och så vidare, även för offset. Om jag nu ska fortsätta rita röret här. Jag klickar här. Och så spelar jag en annan offset. Skriver vi 5000. Och ser vi att då hoppar den upp en våning. Skriver jag 0 nu igen. När jag ser det där så går jag ner igen. Så på det här sättet så går det att få de här att komma att gå uppåt och neråt. Vi kan gå upp igen. Vi väljer en höjd där. Så. Och sen kan vi gå ner igen. Om vi ritar ett rör utifrån ett annat rör ifrån ändpunkten. Då ser vi att det funkar ganska bra där. Men börjar jag här nere. Då ser vi att då vill den gå upp till den nivån där vi senast ritade. Jag ritade ju på 2600 mitt senaste rör och det kommer jag rövligt ihåg. Men trycker jag på space-knappen nu. Trycker på space-knappen så kommer den att hitta och utgå ifrån det röret som vi ritar. Och det här gäller inte bara höjden utan det gäller också storleken. Till exempel om vi gör så här nu. Det här ser tokigt ut va? Men trycker jag nu på space så kommer den hitta rätt både storleksmässigt och höjdmässigt. Och nu kan jag rita ut. Rören kan vi efterhand ställa in höjden på. Den här till exempel ser vi att den är på offset 5000. Vi når den både här uppe och i populismen. Vi kan ta flera rör och lägga på en och samma höjd. Offset 0 kan vi säga på dem. Eller offset 800. Då ser vi att rören följer med varandra. De är ihopbundna. Vi kan ställa in även på de här 2000 i höjd. Så blir de samma också. Så. Det var bara lite tips.